Under kalla kriget hade vi en konflikt mellan USA och Sovjetunionen. Men det var ett kallt krig då inte ett enda skott avfyrades under det kalla kriget. I väst fanns USA och dess allierade och i öst fanns Sovjetunionen med sina allierade i Östeuropa. Efter andra världskriget fanns det en konflikt i synen på framtidens samhälle mellan väst och öst. På ena sidan fanns USA och sina allierade som ville ha en fri och öppen marknad. Och på andra sidan öst med Sovjetunionen och dess allierade i Östeuropa som ville att staten skulle styra det mesta, inklusive marknaden. Denna konflikt i synsätt var ett viktigt skäl till varför vi fick ett kallt krig efter andra världskriget. USA skapade den så kallade Truman-doktrinen. Denna innebär att USA gav ekonomiska resurser och hjälp till Västeuropas länder. Det fanns två saker som USA ville uppnå med det här. Det ena var att hjälpa Västeuropa tillbaka efter andra världskriget. Det andra var att man ville stärka sin position i Europa så att kommunismen inte fick fotfäste där. Kommunismen såg som ett stort hot mot USA. Berlinblockaden pågick mellan åren 1948 till 1949. Tanken med blockaden av Berlin är att Sovjet ville stoppa de planer som västmakterna hade för Västberlin. Men försöket med en blockad misslyckades då väst svarade med att släppa förnödenheter över Västberlin med flyg. Konflikten mellan väst och öst eskalerar när Asien dras in i det kalla kriget under slutet av 1940-talet och 1950-talet. USA och FN tvingas konfronteras med både Nordkorea och Vietnam i väpnade konflikter. Konflikterna här är Vietnamkriget och Koreakriget. Under natten mellan den 12 och 13 augusti 1961 byggdes Berlinmuren mellan Väst- och Östberlin. Berlinmuren har blivit känd som järnridån i Europa. Öst och väst var nu helt skilda från varandra. Tanken med muren var bland annat att stoppa flyktingar från öst till väst i Europa. Under 60-talet inträffar även Kubakrisen och vi får en spänning mellan USA och Sovjet som blir så djup att världen aldrig varit närmare ett fullskaligt kärnvapenkrig. När man försöker få frihet och demokrati under den så kallade Pragvåren slås demonstrationerna ner med våld. Under perioden 1985-1991 innehar Gorbachev makten i Sovjetunionen. Och 1989 faller Berlinmuren. Och 1991 faller det sovjetiska riket allt mer sönder. Det kalla kriget är över. Världen kan andas ut då det inte blivit ett fullskaligt kärnvapenkrig mellan stormakterna. Innan vi kommer in på vad det kalla kriget ledde till så ska vi kort titta på vad som hände i Norden under den period i historien vi kallar för det kalla kriget. Finland fick förbli en självständig stat samtidigt som man fick betala ett pris för detta genom att man inte kunde föra en aktiv utrikespolitik själva. Sverige valde att ställa sig neutrala precis som under andra världskriget. Utrikespolitiken i Sverige följde under perioden vad som hände runt om i världen. Och 1949 bildades NATO som är ett samarbete för att försvara varandra vid ett anfall. Danmark och Norge går med i NATO vid dess bildande som en följd av vad som hände under andra världskriget. Hotet om ett nytt världskrig hade avvärjts och man befann sig nu i en situation där man hade klarat av att undvika att länder började anfalla varandra med kärnvapen. Internationella organ som Förenta Nationerna får en större roll i politiken. Frihandel, öppenhet och demokrati får en vidare spridning också i länder som tidigare var kommunistiska i östra Europa.